Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om det svenska välfärdssamhället. Vad är ett välfärdssamhälle? Ett samhälle där alla får hjälp när de behöver det. Trygghet genom skatter. Hur fungerar det i praktiken? Alla som arbetar betalar skatt. Pengarna används för allas bästa. Vad får man för skattepengarna? Sjukvård, utbildning och ekonomiskt stöd. Pension på äldre dagar och hjälp till barnfamiljer. Vilka skatter finns det? 3 huvudtyper. Inkomstskatt, moms och arbetsgivaravgifter. Berätta om inkomstskatt. Man betalar skatt på sin lön. Den som tjänar mer betalar mer. Vad är moms? Mervärdeskatt. Man betalar moms när man köper varor. Momsen är 25% för de flesta varor. 12% för mat. 6% för böcker och tidningar. Och arbetsgivaravgifter? Det betalar arbetsgivaren, en extra kostnad utöver lönen. Pengarna går till pension och sjukförsäkring. Vad gör staten? Staten har de stora nationella systemen. Staten finansierar pensioner, sjukförsäkring med sjukpenning, föräldraförsäkring för föräldrar med små barn, arbetslöshetsförsäkring, a-kassan, studiestöd för den som studerar och barnbidrag till alla familjer. Hur fungerar pensionen? Alla som har arbetat får pension. Den betalas ut varje månad. Hur mycket beror på hur länge man har jobbat. Vad är sjukpenning? En del av lönen när man är sjuk. Man kan få det i många månader. Hur fungerar föräldraförsäkringen? 480 dagar för föräldrar. De delar dagarna mellan sig. A-kassan då? Pengar om man förlorar jobbet. Man måste ha arbetat tillräckligt innan. Och man måste söka jobb aktivt. Vad är studiestöd? Bidrag och lån för studenter. Högre utbildning är gratis i Sverige. Man betalar inga terminsavgifter. Och barnbidrag? Pengar varje månad till barnfamiljer. Tills barnet fyller 16 år. Nu vill jag prata om regionerna. Sverige har 20 regioner. De ansvarar för hälso- och sjukvård. Vilka delar finns i sjukvården? Primärvård, alltså vårdcentraler. Dit går man när man är sjuk. Man bokar tid hos läkare eller sjuksköterska. Sjukhusvård för allvarligare sjukdomar. Akutsjukhus tar emot dygnet runt. När åker man till akuten? Vid olyckor, svår smärta eller livshot. Vad mer gör regionerna? Psykiatri för psykisk hälsa. Rehabilitering efter skada eller sjukdom. Och tandvård. Är tandvård gratis? Inte helt. Barn och unga får gratis tandvård. Vuxna får ett tandvårdsbidrag varje år. Nu går vi till kommunerna. Sverige har 290 kommuner. De ansvarar för många nära tjänster. Som vad? Förskolor för barn mellan 1 och 5 år. Fritidshem före och efter skoldagen. Grundskolan, 9 år, obligatorisk och gratis. Gymnasiet, frivilligt. Vuxenutbildning, ofta kallad komvux. Kan vuxna lära sig svenska? Ja, genom SFI, svenska för invandrare. Vad gör kommunerna för äldre? Äldreomsorg. Hemtjänst där personalen kommer hem. De hjälper med mat, städning och hygien. Det finns också äldreboenden. Hur fungerar äldreboenden? Man bor i egen lägenhet. Personal finns dygnet runt. Vad är socialtjänsten? Hjälp till personer som har det svårt. Ekonomisk hjälp,
försörjningsstöd, hjälp med boende, hjälp vid missbruk och våld, hjälp vid funktionsnedsättning. Målet är ett självständigt liv. Bestämmer kommunerna sin egen skatt? Ja, varje kommun har sin egen kommunalskatt. Olika i olika kommuner. Hur hög är den? Ungefär 30-35%. Det är den största delen av din skatt. Vad går pengarna till? Skolor, äldreomsorg och socialtjänst. Gator, parker och mycket mer. Har regionerna egen skatt också? Ja, regionskatten. Tillsammans blir det din kommunala skatt. Kan du sammanfatta välfärdssamhället? Trygghet och skatter är grunden. Skatterna är inkomstskatt, moms och arbetsgivaravgifter. Staten sköter de stora systemen. Pension, sjukförsäkring, föräldraförsäkring. A-kassa, studiestöd, barnbidrag. Regionerna sköter kommunerna sköter skolor, äldreomsorg och socialtjänst. Och kommunerna bestämmer sin egen skatt. Högre utbildning är gratis i Sverige. Ja, inga terminsavgifter. Tack för en tydlig förklaring. Varsågod. Det här var ett samtal om det svenska välfärdssamhället. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.